Hej allesammans, jag heter Peter Jansson och är skådespelare. Och nu har jag kommit till jobbet, låtsas vi. Det är ju coronatider som ni vet. Men nu tänkte jag att ni skulle få vara med mig när jag byter om och sminkar mig. Jag gör mig helt färdig inför Bygdens söner. Det är en monolog som ni kanske vet om. Där jag spelar 5 olika roller. Så att då har våran kostymör lyckats komma på med den fantastiska idén att liksom hitta något som alla kan vara. Så det första jag ska göra är faktiskt att modifiera min kropp som är underst. Oftast så brukar man ju liksom så här utgå ifrån då min kropp då, Peter Janssons kropp. Ja, men så är det 5 roller, ja, men då får en vara Peter Janssons kropp och så kanske någon annan går på ett annat sätt eller så den tredje. Men det som var så härligt med Elin var att hon tyckte att nej, men du ska ha en helt ny förutsättning för alla karaktärer. Ingen ska vara din kropp. Så då kom de här till. Detta är alltså en lös rumpa. Lite extra stuss där liksom bak och få lite mer lite höfter. Det blir lite naket här nu. Ni får överkänna med det, men det är, vi kör en halva i taget. Rumpan sitter dessutom väldigt tajt så att det liksom så här så att lägga på sig den. Och så går det upp lite grann. En liten härlig extra. Det är det lilla som gör det, men nu är det helt plötsligt så är det faktiskt inte Peter Janssons rumpa utan alla 5s. Sen ska vi gå vidare till brösten. Det här är såna här riktiga alltså silikon. Det är liksom lite tyngd det där. Det vill man ha liksom. Och nu kommer alla damer och tjejer skratta åt mig. Det var ju inte privat så är jag inte så van vid att ta på mig BH, men så det finns säkert fiffigare sätt att göra detta på. Så där. Mina bröst. Nu har jag liksom modifierat min kropp till en ny utgångspunkt för alla 5. Den här fantastiska skjortan. Ser ni den här som hänger? Det är ganska fysisk föreställning. Och då åker det upp så där. Och då går man till sömmerskan och så frågar man, har ni någon lösning på det här? Jajamän, så spänner man ett litet gummiband där under. Då sitter den fast. Kanon. Lite brallor och det är samma sak här i teaterns värld. Då sitter det och har de sytt in lite gummi här. Som gör, för det är ganska silkig skjorta det här liksom. Som gör att den, återigen, man slipper problemet med skjortor som åker upp. Utan att den håller sig på plats utan att jag behöver rätta till det hela tiden. Smiter den åt det liksom. Sådär. Nu är vi färdiga med det. Nu ska vi ha de lilla strumporna. Då är det nämligen så att den ena strumpan, som man normalt brukar ha strumpor, och den andra strumpan så här. Och vad är detta? Jo, det får man se om man kommer att kolla på föreställningen. Jag har med ett fordon att göra. Så en liten kavaj på detta. Ni ser att det är liksom ett litet mishmash utav allt, men det är också för att alla 5 karaktärer ska få plats i en och samma. Lite grovt sagt så kan man säga att alla 5 ryms i de här glasögonen. Här har vi Beata. Oj, jag tar mina egna. Här har vi Beata. Här har vi Patrik. Här har vi Staffan. Och här har vi Roger. Glömde jag någon? Biggan, ja. Biggan, hon håller ofta i dem så här. För att hon har precis tittat på sin telefon. Först ska jag bara sätta på mina dojor också. Någon är gift. Alltså åker det på en vigselring. Men så här ser det ut i alla fall. Innan smink. Följ med. Nu sminkar vi.